Tjena loppa, Sajs här igen, Dramon Genom och jag välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni så ska vi ha en liten julklapp, eller jag ska ge bort en julklapp till er. Som ni ser på titeln så kommer jag ha en giveaway på en AVP Medusa filtester. Den här är värd ungefär, ja, $400-500 kan man säga, runt om där. Så jag vill ge bort den här bara för att ni är så sjukt inne och börjar på respons på videos, likes, kommentarer. Ni kollar på mina videos för ni är så sjukt inne och bara. Det låter kanske löjligt att säga så varje gång, men det är så, ni betyder så otroligt mycket. Så jag vill verkligen ge bort någonting till er helt enkelt. Och den här medusan, det var den jag vann på Drake Moon med min syster. Så det var jävligt tur att jag fick den här, för jag ville ha något speciellt att ge bort nu runt jul. Och här har vi den, en AVP Medusa. Och nu är det säkert, hur deltar jag i giveawayen då, Citrus? Jo, det du bör göra är att du måste prenumerera på min YouTube-kanal. Det är typ första steget du bör göra. Sen finns det en länk i beskrivningen. Det här är sjukt viktigt. Ni trycker på länken i beskrivningen. Och sen finns det olika fler entries för att kunna delta i giveawayen. Så ni kan följa mig på Twitter, ni kan följa mig på Snapchat, Twitch och sådana saker. Så tryck länken i beskrivningen så kommer ni kunna få fler tickets. Så har ni större chans att vinna den här giveawayen. Så ni kanske, ja, ni får mycket större chans att vinna helt enkelt. Den här giveawayen kommer också avslutas den 30 december. Så håll utkik nu på mina sociala medier. Till exempel Twitter brukar jag alltid länka ut vem som har vunnit. Men jag kommer också mejla eller skriva på YouTube vem som har vunnit. Så kommer du kunna få en hel vecka på dig och svara. Svarar inte du på en vecka så kommer jag och rerolla och så få en annan vinna helt enkelt. Ja, så det var allt för den här videon. Hoppas ni verkligen gillar den här giveawayen. För jag tycker den här är awesome som fan. Den är ganska fet giveaway. Det är min största giveaway haft på hela min YouTube-karriär. Så in och checka i beskrivningen och glöm inte bort det. Så hörs vi när vi ses i nästa video. Så hej då!